guys, so what is the Skill Twins? Hey. Make some noise for the Skill Twins! Det pris som vi ville vinna mest av allt på FIFA 20s Volta fotbollsturnering i London var att ta hem priset som de bästa skillarna över turneringen. Förutom den extrema prestigen till att vinna detta pris så gick det även rykten under turneringens gång att en av världens största fotbollsspelare genom tiderna skulle vara prisutdelare. Så självklart ville vi vinna denna titel. Priset skulle belönas till den skillare som gör de snyggaste och svåraste skillsen och som har mest style och flow på sin spelstil. Flera utav världens bästa skillare från hela 20 olika länder med allt ifrån spelare från Brasilien, Tyskland, Ryssland och Japan med flera hade samlats för att vinna. Vi fick äran att representera Sverige och vi ville nu göra allt vi kan för att leva upp till vårt namn SkillTwins. Så nu kör vi. It's showtime. They got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it, cause check out. Okej, vi stressar som fan, vi har lunchmiddag med FIFA om... egentligen, vi ska redan vara där. Så det första vi kommer ha nu är ett FIFA-möte med hela gänget, våra squad. Swedish Volta squad. Och sen därefter så kommer vi nog åka till event. Vi är supertaggade. Så vi är på väg att äta lite mat nu. Få lite energi. Förmodligen kommer det bli en ganska aktivitetsfylld lag. Och vi är två energibävar. Energibävar för er som inte vet, det är någon som är energifyllad typ 24-7. Precis. Nu har vi ätit lite mat, så får lite energi. Vi är, han gick igenom dagens planer, så vi käkar mat. Vi åt för mycket, som alltid. Efterrätten, den var... Så. Nu ska vi till The Avenue där vi kommer... Vet du vad Avenue betyder? Ja, vi ska få ställe. Vi ska få svenska kläder. Han pratar svänget. Vi har varit i hotellrummet i 3 minuter. Kolla hur det ser ut. Ni fattar inte hur fint det var innan. Så det vi ska nu, vi ska gå och byta om. Så vi bor cirka 10 minuter från stället. Jag drar lite kortfattat, så kortfattat så vi är till så här. Vi är SkillTwins och vi representerar Sverige i FIFA 20 som är en Volta-turnering. Det går ut på att man kommer spela 4-4 i en street football match. Vi har Brasilien, vi har Ryssland. Vad var tredje laget? I alla fall, det vet vi inte i alla fall. Vi kommer möta Brasilien första matchen. Jag tror det. Där vi kommer möta Falcao. Falcao är bland den största legendaren. Det är nice. Alltså hur coolt det ändå är. Det är så nära. Okay. Det är så nära FIFA Street man kan komma. Helt sjukt. Okej, okay, det här är liksom första gången vi ser planen. Den är stor. Man kommer bli helt slut alltså. Det är mycket magi jag kommer göra här. Det kommer vara helt. Vänta bara. Vi ska gå och byta om nu. Look who we met. The one on the street, Pana. Jack Donald. So, wait, Chris, if guy, he stands Chris, in the middle, we have the skill triplets. This is it. This is fire. Cool. But the last time he was a little bit shorter, so we think he had eaten very well. I've eaten a lot of food. What have you eaten, man? Broccoli. Loads of broccoli. That's a secret. I recommend you guys actually, some broccoli. When you give panels, you get Sula, so that's why it's the thing. Next time, that's a good by the end of today, we're all going to be like 6 or 5. Nu vi ombyta kolla, det står skill triplets på ryggen. Sex eller? Jag ska bara, nej men. Nu är vi ombytta klara, vi ska ta lite fotografering. Sen blir det show på hög nivå. Kolla Sveriges fina färger. Va, var du samma nummer som mig? Vilken landare? Vi stänger av den här skiten. Falcao, sorry. Oh my god. He's gonna play. We're gonna play against him. We're gonna get dramatic. He looks super sick. Imagine doing a rainbow. Bro. He's gonna know every step. He's crazy good. Så nu kör han på briefing, så han går igenom reglerna och allting. Mycket bra skillare här. Alltså nu är det Sveriges tur att ta lite fotografering. Du ska stå på sig lite höger, vänster. Jag kollar höger, mitt hår är lite snygg därifrån. Så snart är det Sverige som ska gå in och fotograferas, gör lite mer grejer. Why you be all of my life?
känns som så här efter matchen. Quote time. Jävla kvar, det är varmt. Kul, vi har bjudit på lite skit, bjudit på lite mån. Show time. Kolla, alla håller på dörr här. Emil, men hur mår du? Han mår bra, nu kör vi. Show time.
Förlusten mot Brasilien. Olyckligtvis förlorade vi mot Brasilien. Tankarna går på högvarv. Tänk om detta kommer påverka våra chanser att vinna priset som de bästa skillnaden i turneringen. Vi vill inte att vår dröm på den här turneringen skulle gå i kross. Vi som levererat i varje match, gjort många mål och fått till några sjuka skills. Vi som kom hit för att vinna, men nu är nervositeten enorm. Skulle förlusten påverka? Hjärtat slår hårt, vi håller om varandra. We need it, can everyone please make their way to the front of the stage? Everybody to the stage, everybody to the stage. Make some noise for Ian Wright and Kaká. Come on. Now, wait, go on, do better than that. Vi kanske vinner, vi kanske förlorar. Vem är det? Next one is skill up of the tournament. I love that word, skill up. Just before you get into this one, I've got to say there was a lot of skillful players in the tournament today. All right, so the skill up of the tournament. And it's a two for the price of one, it's the SkillTwins. They got problems, oh problems, oh problems, oh problems, oh problems, oh problems, I solve them. I run through the money, depression be calling. Left all my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Falling progression, it's all that I wanted. The bow in affection, I summon it double. Cause they got problems, oh problems, oh problems, oh problems, oh problems, oh problems, I solve them. I run through the money, depression be calling. Left all my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Showtime, man. Skill of the tournament, skill of the tournament. You know, we have a name to live up to, so look at my back. Why you be on the... Tjena allihopa, wow vilken dag, alltså det var så mäktig dag. Kolla, vi träffade Kaká, vi blev turneringens bästa skillare. Det var väldigt kul, det kom folk från olika nationer. Vi hade jättekul med olika skillare. Det finns inget bättre, man samlar folk från olika länder som delar samma passion, det är det bästa som finns. Jättekära till FIFA för ett superbra jobb. Tack så mycket. Nu ska visa. Vi ska måste sova, vi är helt slut, okej? Okay? Sova? Vi ska festa med segern. Vi kommer fram nu vid destinationen för att se vad som väntar. Velodrome. Bienvenue, gärna orange velodrome. Det ser ut som en, så här, en romantisk romersk film. Romersk film. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable.